Jessica Lennström, ny målvakt i damlaget. Och Jessica, hur känns det så här långt? Nu har du varit med ett tag här, du har tränat en del, spelat lite matcher, sådär, träningsmatcher och skötta kuppen och lite sånt där. Mm. Hur har det varit så här långt tycker du? Jo, men det har varit bra. Det har varit väldigt roligt och det har gått fort att komma in i gruppen. Det är ju jättebra tjejer och tränare. Så det känns jättebra. Och jag har ju mött Linda många gånger så man känner ju igen några när man kom hit. Men jag tycker det har funkat bra. Det har varit jätteroligt att komma igång med matcher och allt. Så det är toppen. Ja, vad var det som gjorde att du kom då till Lindö? För du spelade ju nu senast där i Svärtinge 2 år här. Mm. Och nu vill du byta lite. Ja, nej, men när jag fick kontakt med Linda så kändes det väl ändå bra direkt när vi pratade igenom hur, ja, men hur förutsättningarna är, hur träningarna brukar vara och liksom det är att det alltid är en hög högsta nivå på träning och det känner jag att jag själv kommer utvecklas av att ha den höga nivån hela tiden. Det är aldrig någon träning där det liksom, ja, men är lugnt tempo där det blir dålig kvalitet utan det är alltid bra kvalitet liksom. Mm. Ja, det är väl viktigt kanske just för allas utveckling egentligen. Ja. Ja. Och det är alltid där som jag har som prioritet när jag byter klubb, det är att jag ska få bra utveckling, att jag blir så bra som möjligt och att vi som lag kan göra det bra. Jag kände att Linda, det kan bli ett bra år med mycket utveckling och att det kan bli väldigt roligt faktiskt. Mm. Och du är ju från Norrköping och har IK Sleipner då som moderklubb. Mm. Och sen dess har det hänt en del. Du började när du var jätteliten, 4-5 år, hängde med farsan som var tränare och sådär. Ja. Och sen får du berätta, hur har karriären sett ut? Ja, gud. Nej, jag började som sagt i Sleipner och efter där så tog jag steget till Norrköping City som då fanns. Där har vi ett gäng, ja. Ja, så då gick jag dit när jag var ungefär 13 och då fick jag ju spela med de som var 96er och äldre. Så då började det ju att det blev lite mer på en elitnivå, seriös nivå och så. Och efter det sen så har det varit en del klubbar, men jag var en stund i Smeby. Och då fick jag ju möjligheten att komma till LFC i F19-laget där. Mm. Så jag var bara i Smeby en halv säsong. Mm. För sen tog jag klivet vidare. Mm. Sen har jag varit 3 år i LFCs F19 och även fått vara med A-laget och suttit på bänken där i Allsvenskan. Mm. Mm. Ja, hur är det? Ja, gud, det är jättekul. Allsvenskan alltså? Ja. Har du till och med fått hoppa in någonting där då? Nej, jag klarade väl mig kanske man ska säga. Ja. Nej, men det har varit, alltså det var väldigt roligt och utvecklande på alla sätt bara att få vara med. För det var ju då LFC hade, ja men de tog ju SM-guld och allting och de hade de här Fridolina Rolfe och alla och ta de här deras gamla skott. Ja, men ta deras skott som 17-18-åring då. Mm. Det är lite annat så man lärde sig ganska snabbt ändå. Alltså det var väldigt roligt och givande verkligen. Mm. Och sen har du varit uppe i Katrineholm med, ja. En runda du hängde med farsan där, pappa. Jajamän. Så där uppe var jag 2 säsonger. Vi spelade i 2:an och vann 2:an och gick upp i 1:an. Så jag spelade en halv säsong för sen blev jag skadad så att jag fick inte spela mer. Mm. Så då pendlade jag bara upp för att kolla istället. Men det, heja fram. Ja. Så, men det var också, det var långt att åka men det var väldigt roligt var det faktiskt. Man kände att man la så mycket tid på fotbollen men det var så himla roligt för då gick man i skolan fortfarande så då hann man ju på ett annat sätt. Men det var riktigt kul faktiskt och det är alltid kul att vinna en serie liksom. Så det, ja men det är ju det. Så det, inget slår där riktigt heller och då är det värt att åka de där milen faktiskt. Din pappa har du haft som tränare? Ja. Både när du var yngre och även på seniornivå så? Mm. Ja, det har jag. Ja, hur är det att ha pappa som tränare då? Jo, men är alltså... Är det både också? Så här? Ja, men det har väl både sina för- och nackdelar. Men vi har kunnat hålla det på en sån professionell nivå. Så att det har funkat väldigt bra. Och sen att ofta har vi haft en målvaktstränare inblandad som har tagit många beslut gällande mig, mer än vad han har behövt som huvudtränare. Ja, de låter ofta det vara en målvaktstränare som tar så det har faktiskt funkat bra. Så. Men det kanske har varit skönt och kanske att det blir lite, inte bara hela tiden. Utan... Ja, men verkligen. Så det har funkat bra och han vet ju precis vad jag kan
Så han vet ju också vad han kan begära av mig. Så då har det också varit att man har legat på en ännu högre nivå. För att han vet att han kan pressa mig ännu mer. Så han behövs hela tiden. Han kollar på alla matcher. Och då vet jag att jag kan ligga på den här högsta nivån. För att annars blir det snacket hemma sen. Men vi kommer se Thomas, som han heter, din pappa här uppe förstås. Ja, då. Och även mamma förstås. Ja, också han har ju börjat komma redan nu. Så det är, alltså, han kommer vara här. En riktig fotbollsnörd får vi säga. Ja, borta matchen är han också på. Så det är han överallt. Men hur är det att ha de här ögonen på läktaren? Är det, för där kan du kanske då bolla lite med alltså, hur du har gjort. Genomfört matchen och så vidare. Mm. Jo, men alltså det är jätteskönt. För ofta är det också det här att när man står i mål och det kanske har hänt en situation och man har det lite lugnt, så kan man ofta titta upp och då så kan han oftast visa någonting eller säga att du bara kanske ska trycka ut lite eller gör sådär. Och det är också jätteskönt för att han har ju varit med så många år så han kan ju, även om han inte är utbildad målvaktstränare, så har han ju lärt sig mycket. Han har sett en del säkert. Ja. Så att han är väl den som kan mig innan och utan. Så det är väldigt skönt faktiskt. Mm. Och du får berätta lite nu. Vad är dina styrkor som målvakt, tycker du själv? Ja, en styrka som jag tycker att jag alltid har haft är väl att jag har ett snack på plan. Det kommer ganska naturligt när jag ställer mig i mål. Och även fast jag inte kan namn på alla så försöker jag ändå alltid att prata. För det är någonting som gör... Det blir lättare för mig som målvakt och jag vet att det blir lättare för utespelarna. Så där har jag väl... alltid haft med mig. För det är väl en jätteviktig grej som man kanske inte som utomstående då tänker på. Att man faktiskt måste vara väldigt verbal helt enkelt. Ja. Snacka mycket och så. Ja, men verkligen. Är det något som du alltid har, är det något man får lära sig på något sätt eller faller det sig naturligt? Eller? Alltså det har väl varit lite både och. Dels har det väl varit att det har fallit sig lite naturligt, men sen också att man har fått lite pushen att våga prata. För jag tror att den största utvecklingen kom när jag gick till LFC. För bara att få stå som målvakt på träning och ha liksom Nilla Fischer framför sin träning. Och sen att hon, ja men du styr mig. Och då vågar man de ju. De säger så till och med. Ja, så att, så att de vill ju gärna att man själv. Håll tyst är... säger de inte. Nej, så det är faktiskt väldigt. Det har varit väldigt givande. Och då vågar man ju också ta för sig på planen på ett annat sätt. Så att det har väl både fallit sig naturligt, men jag har också lärt mig på vägen att våga prata. Och i själva målvaktsspelet då, så att säga, på när du ska rädda bollar, vad har du där tycker du som främsta vapen? Ja, alltså främst är det kanske att jag har min längd, så jag når väldigt långt. Så att, den är ju inte helt oviktig nu. Nej, så den är väldigt ändå bekväm att ha faktiskt, det märker man. Men sen har jag ju... alltid tyckt att jag haft ett bra tillslag på boll, för det har jag tränat på länge. Och vill gärna liksom kunna skjuta så långt som möjligt och har målsättning av att kunna skjuta längre varje gång. Liksom. Så att, jag blir inte det viktigare och viktigare för målvakter idag att det som var bra med fötterna helt enkelt och kunna nästan agera som en back ibland? Och ja, så. Men precis. Eller hur upplever du den utvecklingen? Jo, men det tycker jag. Och liksom att man är ju med fötterna och just här i Linda också så vill de ju gärna att man kliver ut lite och är med mellan mittbackarna. Så att vi kan bilda en trebackslinje liksom. Så att det blir mer och mer viktigt hela tiden. Och då är det skönt att man ändå har med sig det tidigt. Så det är väldigt skönt. Och då tänkte jag köra en antingen eller här. Yes. Då ska man liksom välja något snabbt. Mm. Och det är fotbollsrelaterat alltså. Ja. Så här har vi antingen eller med Jessica Lennström. Mål eller passning? Mål. Försvar eller anfall? Försvar. Varför? Ja, jag trivs nog bättre med att försvara. Det gör jag faktiskt. Är det som målvakt då kanske att man känner jag tror lite den faktiskt. Ja, det är klart, det börjar ju där nerifrån egentligen för att kunna bli bra. Utkast eller utspark då? Det är som gjutet för dig som målvakt. Vad tycker du bäst om? Utspark skulle jag nog säga. Utspark, ja. Ja. Vad hänger det på liksom att du tycker det? Nej, men dels är det väl att jag tycker själv att jag har ändå hyfsade utsparkar, de är hyfsat långa. Och sen är det alltid mycket roligare att kunna sträva efter ett assist på utspark. Hur många assister har du? Har du det i minnet? Nej. Ja, det vart en del i värmboll faktiskt. Så det blev väl en 4 stycken på en säsong i alla fall. Så ja, det kan bli det. Ja.
Det ser vi fram emot. Ja. Långa utsparkar från Jessica. Ja. Kantspel eller centrerat? Kantspel. Kantspel, ja. Mm. Vad känner du där? Eller? Jag är nog mer kanske på kanterna? Ja. Eller mitten? Ja. Ja, men jag är nog mer bekväm med kantspelet där, tror jag, ändå så att det känns bättre. Och om du tittar ut då på dina medspelare och sådär, ska de dribbla eller föredrar du väggspel? Det är alltid kul att se när de dribblar där faktiskt, när de vågar utmana, så att jag måste ändå säga dribbla där, tycker jag. Du spelar ju som sagt Division 2 med Svärtingen, samma serie som Lindö. Svärtingen är ju kvar här nu. Hur kommer det bli att möta Svärtingen här nu då? Nej, men alltså, jag tror det kommer bli kul. Jag har ändå en del kompisar kvar där som man fortfarande har kontakt med. Mm. Sen är det klart att det alltid kommer vara lite känsligare som att man själv har spelat där. Men ja, det har alltid varit mellan Linda och Svärtinga har alltid varit tufft liksom, så att jag tror det kommer handla mer om att de möter Linda än att jag står i mål. Så jag tror det kommer bli en tuff match, men det kommer bli väldigt kul faktiskt. Stå på andra sidan, så det kan bli kul. Nej, men vi pratade lite om det förra säsongen, då är det viktigt att komma i toppen, men det som är ännu viktigare, det är att komma före Svärtinga. Så kanske de säger också. Ja, men lite så. Men vad tror du om Linde nu? Vi var ju som sagt lite nedanför toppen kan man säga förra året. Och fick kanske inte riktigt till det här att vara lite högre upp. Men vad tror du om årets säsong? Kan vi liksom vara utmana toppen där i år, tror du? Eller vad är det? Vad tror du? Jo, men jag tror ändå att vi kan vara med. Med tanke på den truppen vi har. Och att vi även har den... Alltså vi har ändå en hög målsättning. Vi har hög kvalitet på träning. Vi vill mycket hela laget. Och jag tror att alla kommer alltid sträva efter en vinst varje match. Och ju fler vinster vi tar, ju högre upp kommer vi. Så att jag tror att det kommer bli en bra säsong. Jag hoppas på att vi kan komma ännu högre än förra säsongen. Så jag tror det kan bli bra. Jag hoppas att vi kan vara med och fightas där uppe. Och vad säger du för din egen del? Vad har du för målsättningar med säsongen? Då, förutom att Lindö ska vinna serien? Ja, det är väl det här tråkiga svaret med att jag vill utvecklas själv. Bli så bra som möjligt. Och sen är det klart att man vill vara den målvakten som har släppt in minst mål i serien. Det är klart att det är något att verkligen sträva mot. Ja, så att det strävar jag väl efter varje år, att släppa in så lite mål som möjligt. Och det hjälper ju både mig själv och laget. Så det är väl den största målsättningen faktiskt. Och du känner, utveckla, säger du, vad är det du känner att du kan utveckla? Är det helheten eller detaljer eller...? Nej, men det är väl lite både och. Alltså både helheten för att bli en mer komplett målvakt i alla delar. Men sen också liksom att... Ja, men det är ju en utveckling bara att byta lag och vara i ett annat lag. För då utvecklas man ju ännu mer av att spela med nya personer. Jag blir en bättre målvakt, jag lär mig mer hela tiden. Ja, det är klart, det är ju så naturligt helt enkelt. Att Nej, så att det är väl mest helheten, att hela tiden bli så mer och mer komplett som möjligt. Och vad känner du att du bidrar med i omklädningsrummet och vid sidan av plan och så vidare? Ja, när man kommer in i en ny grupp, eller hur jobbar man där liksom? Ja, nej, men i början, jag är inte så jätteframåt, jag är ganska tyst i början. Men nu har jag börjat komma in lite mer i gruppen, så nu mågar man väl ändå ta för sig lite och prata i omklädningsrummet och sådär. Men i början är jag lite tillbakadragen, så Man känner in lite kanske också lite hur är det här och... Precis, ja. Än så länge tror jag tillför mer på planen utanför faktiskt. Men härligt att du är här. Lycka till nu. Tack så mycket. Tack så länge.